Hej och välkomna till dagens video. Idag så ska vi meal preppa tillsammans. Jag ska alltså göra måltider för hela den kommande veckan. Frukost, lunch och middag. På veckans matschema så har vi till frukost yoghurt med persikor. Så ska jag även ha i lite chiafrön. Och så kommer jag ha lite topping på det. Och sen så ska jag även ha ett ägg till. Till lunch så blir det ris med currygryta. Och så ska jag även steka till lite haricots. Så att vi får någon form av grönsak. Och till middag så blir det spaghetti med vegosås. Så det första jag tänker att vi börjar med det är att koka äggen. Jag låter äggen koka i 7-8 minuter ungefär. Jag tycker det är ganska lagom. Så här har vi det vi behöver till resten av frukosten. Jag har sån här grekisk yoghurt. Sen så har jag persikohalvorna här. Jag ska ha i chiafröna. Men jag hittade även linfrön. Så jag tänkte det kan jag också ha i. Sen så tänker jag förvara portionerna i sån här glasburkar. Tyvärr så har jag inga lock till de här, så jag får sätta på aluminiumfolie. Tror jag nog blir bra. Så jag börjar med yoghurten och jag tänker att jag tar typ halva förpackningen. Jag vet inte riktigt hur mycket jag behöver. Jag är ju ingen sån här jättestor yoghurtätare. Så jag har inte jättebra koll. Eller, det är ju för 6 dagar jag tar hela. Nu så tar jag och skär upp persikohalvorna i ganska små bitar. Då häller vi i persikorna. Det blir väldigt många persikor. Bra fint. Så häller vi i lite linfrön och chiafrön. Och så blandar vi. Och nu är det dags att hälla upp det här i burkarna. Nu är det dags att göra lunchen och vi kommer börja med att koka riset. Under tiden som riset kokar så ska vi börja på grytan och det här är så enkelt att göra. Det är knappt några ingredienser och det är skitgott. Det här är en av mina favoritmåltider och man kan ha det till både ris och till nudlar. Funkar också jättebra, det är också jättegott. Så här har vi detta vi ska börja med. Jag har en halv gul lök. Vi hade inte så mycket lök. Så det fick bli denna för att jag ville ha lök i spaghetti och köttfärssåsen. Sen så har vi 2 vitlöksklyftor. Jag tycker ju lök är väldigt gott, särskilt vitlök. Sen så har jag vegobitar. Och det var inte jättemånga av dem. Så att jag har också filéer. Men vi börjar med löken, att hacka upp den. Nu så ska vi bara skära upp filébitarna. Så slänger vi i filéerna och även bitarna. Och ganska ofta när jag gör den här maträtten så har jag i frysta hurkgrönsaker. Det blir jättegott. Och man kan ju även skära upp färska grönsaker och ha i. Men idag så blir det faktiskt bara lök och de här vegobitarna. Nu ska vi ha i lite smaksättning så jag tar sambal och lök. Typ så här mycket. Jag tycker om att ha i sambal och löken ganska tidigt. För att jag tycker det blir en väldigt god smak. Om de här bitarna får liksom stekas i det. Så steker jag det här tills det har fått lite färg. Nu
sänker jag värmen lite. Och så kommer jag in kokosmjölken. Sen får jag göra det här jättekrämigt gott, så har jag i mat och lite i mat. Det här är den bästa produkten som finns. Typ all mat blir gott med det här. Och jag häller i ganska mycket. Det här ska ju liksom bli till många portioner. Så jag tar en hel. Så smaksätter vi med soja. Och nu så har jag i grönsaksbuljong. Om man nu gör detta på kyckling kan man ju ha i kycklingbuljong. Jag kommer ha i lite malen ingefära. Sen så har jag röd curry. Och sen så har vi sån här vanlig gul curry. Jag blandar ihop det här lite. Och som vanligt när jag lagar mat så har jag inga exakta mått på hur mycket jag tar, utan jag tar vad jag tycker ser bra ut och sen så smakar jag av om jag tycker det är gott eller inte och ser om jag behöver mer av någonting. Ska jag smaka lite. Fan vad gott. Måste smaka lite till. Yes. När maten är klar så är det bara till att hälla upp det i matlådor. Jag har upptäckt ett litet problem. Det här är bara liksom lunch. Och ja, det fattades lock till en del av matlådorna. De har försvunnit i flytten, antar vi. Och detta är typ alla matlådor vi har. Så vi behöver fler matlådor. Jag tycker ju om de här i glas från Ikea mest. Det var då lunchen som är helt färdig. Det blev 5 matlådor var. Nu ska jag ge mig på spaghetti och vegosåsen. Vi börjar med att koka pastan. När vattnet kokar så lägger jag i spagettin. Vet ni vad jag kom på? Nu när jag stod och höll på med spagettin. Jag glömde att göra de här haricotsen till currykrytan. Det var en bra tanke, men ja. Skitsamma. Under tiden pastan kokar så passar jag på att hacka vitlök och gul lök. Jag börjar med att steka löken lite och sen så häller jag i färsen. Nu när färsen har fått färg så häller jag i passerad tomat. Sen så tar vi Oatlys i mat igen och häller på. Och eftersom detta är matlådor och matlådor med pasta, så gör jag såsen extra såsig, för att pasta suger ju upp sås något så otroligt mycket. Så det är alltid bra att ha extra sås när det är pastarätter. Jag ska ha i lite soja, så tar jag lite svartpeppar. Och sen så använder jag alltid lite curry. Det är min köttfärssås. Jag ska faktiskt ha i lite lökpulver också. Det är vitlökspulver. Jag älskar ju lök. Så får det här puttra lite i stekjärnet en stund. Och nu så är det bara till att hälla upp maten i matlådorna. Så här har vi all meal prep. Och eftersom jag inte hade tillräckligt många matlådor så la jag köttfärssåsen i den här jättestora matlådan. Och sen så sätter jag in hela kastrullen med spaghetti. Så får vi bara ta upp på tallrikar. Men vi har frukosten här, yoghurten där inne och sen då ett ägg. Sen så har vi lunchen här.
Och ja, kvällsmaten. Så himla skönt att ha allting gjort. Nu är köket kaos, så jag behöver ställa mig och diska och städa upp efter det här lilla äventyret. Men jag kommer försöka att skriva recept nere i beskrivningen. Jag följer ju inga recept och jag har inga exakta recept, men jag kommer skriva allt jag har använt och på vissa saker som jag typ så här kan skriva på ett ungefär. Hur mycket jag använt kommer jag göra det. Men annars så får ni bara kolla på videon och se hur jag gör. Så har ni ju hela receptet där. Jag hoppas att ni har tyckt om den här meal prep videon. Ni får jättegärna skriva om ni vill ha fler såna här. Glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi i nästa video. Hejdå!